Nej, men vad fan? Jag... Fan. Oj! Vad är som låter? Det är du som gör det, DVD. Jag gör inte skada! Kör! Vad fan händer? Vad var det där? Var det jag som slog? Det var Jonas som gjorde det. Jonas är för fet. Aj! Nej! Vad hänger det? Åh oh, jävlar, vilken broms. Alltså, jag ska bara vända. Ni satt och diggade i min bil. Alltså för ni sa att det var jag som gjorde någonting, så det lät som att jag typ slog hela tiden. Vad gör du där nere? Ja, för mig så sitter jag typ nej, jag sitter i mitt knä. Åh oh, jävlar, jag stressar fram för mig. Alltså, kolla hålet i huvudet! Jag ser inte huvudet. Huvudet är ju då? Det är ju jättetryckt, så fan. Nej, men jag tycker yxen är rolig. Vänta, vad fanns det mer jag har för att slå upp? Oh. Oh shit! Oh kör, shit! Nu var tog jag vägen! Nej, man hoppar upp. Nu händer det igen! Nej, det gjorde det ju inte här! Vänta! The power of your dick, Jonas! Han daskade en instrumentbräda. Och så tällas jag ut sen. Oh shit, oh shit! Nej, men släng en gås! Typ 10. Han ramlade genom bilen då. What the fuck? Vad gör du? Jag vet inte, jag kan inte röra mig på mig. Nej, nej, men vad fan, varför... När du bönar så blir det konstigt, tror jag. Är du inte punkteringsfredig? Åh, jag kör det. Åh, jag ligger där bak. Oh my god! Jävla bugspel. Hejsan. Måste ju laga däcken. Nej, men... Så tällas jag ut sen. Nej! Vi kommer tillbaka, stanna här. Givet ett höger bänt här. Ej! Åh jävlar! Du är inte skjuta! Fel, fel, fel! Så. Så vad fan? Nej, just det! Vad gör ni? Du kan ju inte svinga! Hur bra för er eller? Nej, vi har kört cykel 3 gånger här nu. Pröva ju punktering på framdäcken, då ska ni se att det blir bättre. Kör ju! Nej, jag försöker. Det gick bra, David. Skulle slå sönder rutan. Skitkärning. Du får köra in, Jukka. Smack! Nej, jag ska quitta. Asså?